I ett kursupplägg där det är viktigt att studenterna ser en eller flera filmer inför ett visst tillfälle kan ett övningsquiz vara ett väldigt bra sätt att presentera de filmerna på. För där får du som lärare en bra överblick över vilka studenter som har genomfört uppgiften. Det är också en bra lösning om du vill att studenter ska reflektera kring en viss film och även kunna gå tillbaka och läsa sina egna reflektioner flera gånger. För med rätt inställningar blir det också möjligt. Jag börjar med att lägga till ett övningsquiz. Jag vill ha ett quiz och det ska vara en ny quiz och det ska heta Film och reflektera kring inför 1 november. Så lägger jag till denna quizen och sen klickar jag för att redigera den. Och jag väljer redigera. I den översta rutan är det bra att skriva en instruktion till studenterna. Och framförallt kan det vara viktigt att skriva att man inte kommer att bedöma reflektionerna om man som jag har tänkt att det ska vara reflektioner studenten gör. Sen kommer de viktiga inställningarna. Som quiztyp så måste det vara ett övningsquiz. Och sen så är det lämpligt att tillåta flera försök och jag skriver ingenting i rutan här. Och det betyder att studenterna kan se den här filmen hur många gånger de vill. Och sen är det viktigt att studenterna kan se sina egna quizsvar. Men det finns ju inga korrekta svar på reflektioner så att det tar jag bort. Om det är så att jag ska lägga in flera filmer i samma quiz så skulle jag kunna ta och visa en fråga i taget för att göra bläddringen bättre. Allra längst ner så väljer jag att sätta ett färdigdatum för att tala om när man senast bör ha gjort det här. Men jag sätter inte något tillsdatum, för sätter jag ett datum här skulle jag låsa så att studenterna inte kan se det sen. Så att alla andra rutor lämnar jag tomma. Och sen klickar jag på spara när jag är klar med inställningarna. Sen klickar jag på redigera för att lägga till frågan och det är där jag kommer att bädda in filmen. Jag går till fliken frågor och jag väljer att jag vill lägga till en ny fråga. Och jag vill ju alltså ha reflektioner så jag väljer den typ som heter uppsatsfråga. Och nu ska jag bädda in filmen i den här rutan. Det är viktigt att den är inbäddad. Så jag använder den lilla knappen för att infoga media och jag använder fliken för inbäddning. Och jag har redan kopierat en inbäddningskod för just den här filmen. Så jag tar och klistrar in den här. Och klickar OK. Och sen skriver jag ett kort stöd till studenten här nere. Och slutligen är det väldigt viktigt att uppdatera frågan. Och det var bara den här filmen som jag ville ha med så att jag väljer att spara och publicera. För en student ser det ut så här. Studenten klickar på knappen Ta quiz. Och då ser studenten filmen här, kan titta på filmen och kan sedan skriva sin korta reflektion i rutan under. Och när studenten har skrivit sin reflektion kan hon klicka på Lämna in quiz. Och med de inställningar jag gjorde blir det så att om nu studenten går in på quizen igen så ser studenten filmen och sin egen reflektion. Om studenten skulle vilja skriva en ny reflektion så går det bra att klicka på Ta quiz igen. Och då kommer studentens olika reflektioner eller quizförsök att listas här. Jag som lärare får en väldigt snabb överblick över vilka studenter som har och inte har sett filmen genom att klicka på de tre prickarna och välja Visa studenters quizresultat. Då har jag en lista här över de studenter som har gjort quizen och de som inte har gjort det. Och skulle jag vilja läsa en students reflektioner eller skriva en kommentar tillbaka till en student så klickar jag på den studentens namn. Men det behöver jag alltså inte göra.